Jag är här med Edvin och med Christian från Let's Feast och vi har varit ute och filmat en film där vi äter bara... Vi svalt. Ja, vi svalt. Nej, men vi ska bara äta, eller vi får bara äta det som vi fångar. Och den videon kommer faktiskt bli riktigt intressant. Så gå in på hans kanal, prenumerera och kolla på den. Länk finns i beskrivningen. Men för att fånga fisk, särskilt nu på hösten, så är jiggar, som Edvin har här, riktigt effektivt. Men om man precis börjar med fiske så måste man veta hur man riggar dem. Och det är inte alltid jättelätt. Så... nu ska vi ta och visa Christian hur man riggar. Jag har ingen aning. Det är därför vi ska visa er och Christian det nu. När man fiskar gädda så använder vi 3 stycken olika storlekar. Mestadels den lite större, den minsta och den mellersta. Och för att man ska kunna rigga dem på ett bra sätt så måste man anpassa stingen. Och vet du vad en stinger är för någonting? Jag bara tänker på hur ful den här jiggen var. Vad ska du föreställa för något? En tånglake. Jaha, En lake. jag har aldrig sett en sån. Nej, de finns i havet. Jaha, usch, vad äckligt. Ja. Det är mumsbitar för gäddor. Okej. Men vi kan börja visa hur man riggar den lilla saken. Okej. För som ni ser här, detta är en stinger. Och om man skulle sätta på en stor stinger på ett litet bete så kommer det, alltså det går inte. Ni ser att det Den passar kommer inte inte simma och sådär eller? Nej, det kommer bara snurra och hålla på. Så man måste anpassa stingen efter betet. Och de minsta betena är egentligen ganska lätta att rigga. För här, det räcker med en krok nämligen. Okej. Och sen som ni ser här uppe så har vi någonting som heter en shallow-skruv. Och då tar man bara och skruvar in den. Sätter den längst upp på jiggen. Och sen så skruvar man dit den. Och det är jättelätt, du kan till och med göra det. Okej, jag har faktiskt aldrig sett en sån här slags krok som man liksom skruvar in. Nej, Vad smidigt. Och så bara liksom... och den sitter sen ja, den alltså. sitter jättebra. Shit. Titta, nu sitter den där. Men nu hänger kroken och dinglar. Ja. Och då kan du trassla när man kastar och hålla på. Så då vill man bara sätta in den här i magen. Så är det klart. Och det där räcker alltså? Det räcker. Aha. Sen kommer gäddan och hugger. Och då fastnar den. Och sen drar den ur kroken. Men jag som nybörjare tänker så här. Alltså det är inga små drag. Får man verkligen fisk på så här stora drag alltså? Alltså gäddorna är sjukt lupska. Ja. De tar hur stora som helst. De kan äta till och med en fisk som är 1/3 av sin storlek. Ja. Och sen du får en 10 kilo sedlar då. Det är bara en mumsbit för den. Alltså vad galet. Jag tänker automatiskt här som nybörjare liksom att ja men jag vill ha en liten jigg för då kan jag fånga alla fiskar. Men alltså det funkar alltså med så här stora. Det kan till och med vara bättre. Okej. Och även om du bara vill ha stora fiskar så kan du sortera ut de små. Får du inga små får du bara stora. Nice. Men vi måste rigga den också. Okej. Och den kan vi inte ha denna lilla saken på. Nej. För den hamnar väl typ där då. Ja, det är inte så bra. För du ser när det kommer gäddhugger. Ja. Ja, då kommer du inte fastna. Nej. Utan då måste man ha den stora varianten. Okej. Och vi på Kanaglatis har faktiskt tagit fram egna stingrar. M-årsstingrar som ser ut så här. Och istället för en krok så har man 2. Och det är samma sak. Bara skruva i där. Det kan du fixa. Okej. Jag är proffs på det här nu. Ja, du ser hur enkelt det är. Det är bara att sticka in och skruva. Nej, det är jättesvårt. Nej, jag skojar. Jag försöker bara höja mig själv till skyarna här. Okej, så man in med den där. Och så bara liksom snurra runt. Hur mycket i hela eller? Hela. Så den verkligen sitter. Okej, ska jag testa och först måste jag kolla vilken som är upp och vilken som är ner på den här. Och det är ju då den här som då är magen där nere. Ja. Och så skulle man ta den här. Ja. Och här för att de verkligen ska sitta så tar du först och trycker in den där spiken. Jag gör som så här, varsågod. Jag kan visa. Du trycker in spiken här. Ja. Och sen tar du in kroken. Okej. Och samma sak med där bak. För nu kommer ju gäddan hugga. Ibland så kan gäddorna vara petiga. Ja. Och de bara hugger där bak så vill de ha en krok där också. Så nu vare sig den slukat hela betet. Eller bara huvudet. Eller bara där bak. Så kommer den kroka sig. Vad nice. Så det här påverkar inte liksom hur jiggen simmar och sådär? Verkligen inte. Ja men shit vad nice. Så det är hur man riggar en stinger väldigt lätt. Så sannolikheten att fånga fisk är nästan dubbelt så stor. Eller alltså att det fastnar liksom. Ja. Ja. Och för de här stora jiggarna så har vi 3,0 i krokstorlek. Men på de här lite mindre flatnosen så har vi 1,0. För att man vill inte ha för stora krokar. För då kommer de trassla och det är också så lätt att betet snurrar över och inte blir bra. Utan du måste anpassa krokstorleken efter jiggen. Och som ni ser här så börjar jag med att skruva i den. Sen sätter fast här. Och det du vill det är att krokarna precis ska synas på båda sidorna när de är precis under.
Du vill inte ha för små krokar för då är det svårt för gäddorna att kroka sig. Ja. Men du vill inte ha för stora heller. Okej. Så utan ska verkligen vara, du måste verkligen tänka på och anpassa krokstorleken efter betet. Okej. Och jag vill också säga att denna flatnussen, den är designad i Fotofish och det är någonting som man kan gå in på vår hemsida där man kan designa betet exakt hur man vill med färgerna. Detta heter Spotted Carrot denna, men liksom du kan ändra den till blå, du kan göra den gul, du kan göra den så den är randig istället för prickig. Och vet du, valmöjligheterna är liksom oändliga. Så gå in och kolla på Fotofish där och designa era egna beten, för det är riktigt coolt. Och sen när vattnet börjar bli lite kallare och man vill fiska lite djupare, då kan man använda något som heter Flexhead. Som är ungefär som den där kärlskruven som Tobias visade, fast den har ett blyhuvud. Och det finns flera olika storlekar, ifrån 7 gram till 30-35 gram. Så man verkligen kan få ner dem på djupet om fiskarna skulle gå djupt ner. Så då är det bara att skruva i dem precis som vi har skruvat i alla andra här. Det är inte svårare än det. Så, nu har jag skruvat i flexheadet där, så nu är den klar, den är tung och kommer sjunka ner till gäddorna. Sen gör man bara så att man tar den här M-år-stingen och tar en sån här fjädertång som det heter. Så tar man bort den här källoskruven ifrån stingen. I och med att vi har redan en källoskruv inskruvad nu. Då byter vi. Då byter vi, exakt. Så då tar man den här. Sen är det så bra så att det här flexheadet har en liten ögla här under. Så man bara sätter i den fjäderringen och trär på, så sitter den alldeles utmärkt där. Sen är det bara att göra som vi gjorde på den andra, sticka in spikesen och fästa krokarna. Jag vill också ha en sån där tång. Ja, du var Nice! en fjädertång, flexhead, källoriggar och gummibeten. Sen kan Ja, men alltså vilket lifehack! Jag har ju alltid kört den där med naglarna och naglarna liksom flax upp och det gör skitont. Alltså nice! Alltså det här är liksom made my day, så här måste jag ha alltså. Revolutionen har kommit. Så, nu sitter den fast där. Den hakar i beteslåset. Sen är det bara att köra. Så kommer du dra stora gäddor. Och sen är den här bra till en till sak. Och det är att ifall du skulle köra i en sten med kroken så att den blir trubbig, slö, då kan du byta ut krokarna så här. Och då är det jätteenkelt att bara bända upp fjädringen med den här och bara vrida av den. Och sen så bara ta på en ny krok. Istället för att kasta draget som jag alltid gjort tidigare alltså. Exakt, eller stingen då. Så kan du bara byta ut kroken så får du en helt ny stinget ut. Nice! Ja, det är bra tips. Och nu har vi fixat en bra deal till er på våra M-år-stingers här. Så vi gör så att vi lämnar en länk i kommentaren här. Klickar ni in där så kan ni köpa in era stingers till höstfisket. Så klarar ni er och drar de stora gäddorna. Nu hoppas jag att ni har lärt er lite mer om stingrar och hur man fångar de stora gäddorna när hösten kommer. Och om ni gillar sådana här videor, så till att gilla. Se också till att prenumerera på hans kanal så att ni inte missar den där videon som vi gör nu och andra filmer. Och prenumerera också på vår kanal. Och skriv i kommentarerna vad ni vill se för informationsfilm nästa gång. Med Christian eller med... Jag tycker det är sjukt intressant alltså. Jag som nybörjare tycker att den här videos är guld. Ja, alltså det ska inte vara så för svårt, utan man ska visa hur lätt det är. Det är liksom inte jättesvårt, bara man vet grunderna. Nej, exakt. Så, ha det så bra. Är det något mer du vill säga, Edvin? Jag vill säga att ni får inte glömma att ta de stora höstgäddorna nu. Grisar har jag hört. Grisar. Höstgrisarna! Så, ha det gris! Ha det bra alla! Tja! Tja!